Nyårsafton, inledningsfilm. Här har vi Peter. Liten gomerskal. Så mycket. Upp. Det ser bra ut, men extra där vi engångsgrillen igång. Så ska det bli en god köttarbit. Det här är nyårsafton 2015-16. Mitt ute i skogen. Den kommer tillbaka lite senare. Den brinner bra. Så här kan man också fira nyår mitt ute i skogen. Är du som lägger stocken då? Ja, jag lade den där för det. Det har jag tänkt innan här på det. Men den är kanske lite väl stor då. Inte lite. Den är för stor. Är det kallt om fingrarna? Lite. Det är inga 20 grader. Jag har väl 2 plus max. Tror jag. En liten selfie också. Selfie-pinne. Fixar den? Ja. Jag lägger upp den här också. Så. Så ja, nu börjar det likna någonting då. Ja. Nu är vi på gång. Nu kommer det lite värme. Fattas bara en grej lite senare. Champagne. Nej, kaffe. Kaffe. Det ska vi ha. Det här blir jättebra. Tack och hej för nu. Så är det en ordentlig eld. Nu är klockan ungefär 10:30, nyårsafton. Sitter vi här och har det riktigt gött i ett vindskydd. Lite oplanerat, men dock. Det är himla trevligt. Sitter här ute istället för att sitta hemma någonstans. Peter han är ute och man kan se det. Ja, han kommer där. Jagar småpinnar. Vad eldar? Ja, han hittar något skit. Surved. Ja, det är effekter på videon kan man säga. Ja, det brinner ju bra. Den har ju spritt ut den lite grann. Kan man ju säga. Det är rena majbrasan. Ja, visst. Vi behövde lite värme. Det är ungefär, nu är det 0-gradigt kan man nog säga. Eller kanske någon minusgrad till och med. Men den här brasan gör att det inte känns så kallt. Ja, hur? Den kom med på videon den. Det var inte bra det.
ska ju bygga Eiffeltorn igen. Jag ser hur länge du håller den här gången. Jag blir varmt om kassarna. Nu är det när man kan komma en brasa. Vi får se hur det blir om en timmes tid kanske nästa gång jag filmar. Nu är det 11:15. Här sitter man i värmen. Nu ser jag. Baglöd. 10 minuter i. Det är... Men det är varmt och gott i alla fall. Får man ju säga. Peter han sitter här inne. Jag vet inte om man kan se honom. Men jag provar att filma inåt. Man kan se händerna. Det är alltid något. Där kommer han. Där är han nu. Han är inte i fokus än. Där kommer det. God eld vi har. Det snöar lite om man tittar vid sidan av, men det kan man inte se på videon då. Men det snöar faktiskt, eller ja. Det droppar. Men det försvinner ju. Det här Rickard. Du får öppna en flaska här. Oj. Ja, vi får det. Oj, den spiller ut rommen här. Ja, har du spillt ut rommen? Jaha. Sätter du fast. Nu är det champagnedags. Ja. Ja, vi väntar några minuter. Vi behöver inte öppna det i förtid. Ja, nu är det nyår. Då får vi ha en. Har du en mugg? Jag har en mugg. Där. Ja, det var någonting i det. Ja. Det är bara ut ut. Så ska vi se om vi inte kan öppna den här. Det är 3 minuter i 12 eller något sånt. Är du med? Du kör? Ja. Det döda ljuset. Det skulle hända någonting. Nu brinner det i vindskyddet. Ser inte ett skit i kameran. Jo, det är lugnt. Nu ser jag. Hela uppe. Men det var ett jävla släckte ljuset. ja, den landar mitt i. Det brinner vid sidan av. Ja, det är lugnt. Det luktar mög där inne. Är det... Så där. Kan vi tända marschallen igen? Ja, det kan vi säkert göra. Men det ligger en kork i. Kommer... nej. Den vill inte. Nej, vi kan inte tända. Jag går ett var. Ta här bort med skylten hit för här är ja. Jättefin ja. miljöbild. Fan, luktar på asfalt. Ja, det beror på marschallen brinner. Säg hej. Hej hej. Gott nytt år. Samma.
Gamling. Gubbjävel. Nu smäller det. Nu är det nyår. Nu ska jag vara tyst så ni kan höra smällar. Ser vi några raketer? Nej, ja kanske lite. Nej, det syns inte mycket. Tanken att vi är 3 kilometer från Sövde så är det bra smäller här nu. Jo, ja. Ja, gott nytt år. Samma Rickard. Jag tar en selfie när jag kommer runt om. Ja, jag är med. Helt på den. Kan du se vem som är med? Ja, nu är det så. Hej! Du är med båda två. Så. Ja. Ja. Vad fan sätter jag muggen? Det var väl en pysselskål. Ja. Rickard super bort muggen så. Skål! Ja. Mm. Ja. Det är lite övergått med det tycker jag. Skål! Ja. Gott nytt år på alla där ute. Jag kommer lägga upp den här på YouTube. Säkert. Nej, det kommer jag inte göra. Nu är Peter igång och eldar. Så det ryker. Nej, det ryker inte. Nej, så det inte ryker. Nu är det Lund som smäller där borta någonstans. Sövde har smält upp allt de hade. Redan. Och klockan är nu 1 minut över 12. Vi har det ganska gott och mysigt. Det snöar lite grann men det är ingenting som märks när man sitter här vid elden. Det blir nog en fräck videofilm på det här när du rättar till det här. Släng på 4 pinnar till. Det låter som de smäller rätt mycket smällar i Lund eller Malmö eller vad det är. Sövde smällde upp sitt redan. Och så nu flyr alla fåglarna. De kommer här uppe nu. Om vi är tysta hör vi. Det flyr ankorna fältet. Peter han är nu.
skrikörn. Det var inte kul i mörkret, det var inte igår. Ja, det är han nog. Ja, det är han. Jag tror nästan det. Nej, visst. Ja, det har nog. Det har i och med att det har regnat hela natten så. Det är det säkert så. Så det får... Vi är nästan tillbaka igen hos Peter.